Du, jag tänker på en sak om det där du sa att det finns visa män här i Huseby. Ja, och så har vi el också. El? Ja. Och vis. Mm. Det blir ju Elvis. Ja, så om det nu skulle komma fram någon som blir känd under namnet Elvis så kan man med säkerhet veta att han kommer från Huseby. Ja, och asatron, den stammar också här från Småland. Ja, du tänker på Asasocker. Ja, och där bodde Oden. Den visaste och enögdaste guden av dem alla. Ja, och han var kanske Elvis pappa. Nej, jag vet inte. Jo, men det är ju självklart. Ja, men alltså om nu han var enögd och vis, borde inte Elvis heta Envis då? Ja, det får framtiden utvisa.